Jag ska rita ett koordinatsystem och pricka in tre punkter med y-koordinaten 0. Och Y-koordinaten 0 det är punkter som ligger på x-axeln. För när jag ligger på x-axeln så är y-koordinaten 0. Så jag väljer bara tre punkter så här, vilka punkter som helst. Och så Sen kan vi tala om vilka koordinaterna är. Nu står det inte i uppgiften jag ska göra det. Så hade det här varit en provuppgift hade det alltså att rita bara punkterna. Men den här koordinaten är då minus 30. Den där punkten är 20. Och den där punkten är 50. Så.